Ja, välkomna till Att vi förs och författarsamtal med Jonas Elleström som är poet och författare, redaktör och översättare, spelar en massa band och annat. Och det är ju inte första gången vi tar oss. Det har ju blivit, är det tre frinscher eller fyra frinscher det har varit här? Jag kan inte räkna dem alla. Och även er Hermelin-seminariet i förra hösten som är väldigt trevligt. Ja, alltså, men Tranås, det ligger så fint till. Det ligger mitt emellan Stockholm och Lund. Alltså Lund som jag har haft som en bas. Och Stockholm där jag håller till numera. Och så Tranås mitt emellan. Det är hur fint som helst. Ja, jag kan börja lite där i förläggandet. Elleströms har alltid varit känd för mig som Lund. Såg jag att ni har bytt adress och stod det Södra Förstadsgatan. Fan, sen har flyttat till Malmö, men det är väl, sen såg jag att det var i Lund trots allt. Ja, i praktiken är det i Lund eftersom de två städerna har växt ihop. Men Malmöborna kallar Södra Förstadsgatan för Malmö. Så att jo, förlaget finns numera i Malmö. Det är ju fortfarande, om man så vill, ett Lunda förlag. Men väldigt mycket av det som en gång i tiden var ett vitalt och spännande kulturliv som byggde på Lund som en studentstad, har ju flyttat till Malmö. Därför att Lund är för litet, det är för trångt, det är för dyrt att bo där. Det har inte skett någon nybyggnation. Så att hela studentlivet har egentligen flyttat till Malmö. Och att förlaget följer efter, ja, det är inget märkligt med det. Och hur går det att driva förlaget? Du bor ju själv i Stockholm med det som i Lund, eller i Malmö. Jag har ju världens bästa redaktion. Det är tre personer som arbetar på förlaget i Malmö. Jag säger fortfarande själv Lund, så där, men Malmö är det alltså. Marie Pettersson, Erik Magnton, Klara Wendel. Det är så otroligt duktiga redaktörer, formgivare, förläggare. Och vi känner ju varandra sedan evigheter. Och telefon och mejl, det är inget svårt alls. Och hur ofta måste du åka ner för att till själva förlaget? Svaret är alldeles ärligt att det måste jag inte alls. Men jag vill göra det för att det är underbara människor. För att jag gärna vill träffa dem. Och för att vi alla märker att, det vet du ju själv från dina arbetsplatser, alltså idéer föds. Det är det här som är den goda sidan av korridorpolitiken och kafferumssnacket. Att visst, man kan skicka, jag kan ju sitta och formge en bok upp i Stockholm och sen skicka ner den för att få EON-kod inlagd eller få någon färg justerad. Det funkar jättebra och det går liksom, det går på tiondelar av en sekund. Men de där riktigt bra idéerna, ja, de kanske kommer när någon står och diskar en kaffekopp och en annan står och hänger vid dörrposten. Och hur många titlar om året släpper ni ungefär? Det har varit ungefär mellan 25 och 30 titlar om året. Men antalet beror ju lite grann på, alltså det är en skillnad på en 64-sidig diktsamling och en 300-sidig akademisk avhandling. Så att det totala antalet kan variera lite grann. Vi försöker väl egentligen att vi skulle nog kanske vilja gå ner lite grann i antal. Därför att vi jobbar för hårt, helt enkelt. Och ni har ju olika serier, ni har någon en akademisk serie och en av olika poesiserier och Wilhelm Ekelund-sällskapet ger väl ut hos er. Men vad hände med den här enhörningen som jag var väldigt förtjust i? Det var ett tag sedan den kom där, va? Det var ett tag sedan det kom någon volym i enhörningsserien som var alltså en serie med ett av mina älsklingsprojekt också, en serie i litet format. Och med bra kvalitet på omslagskartong och inlagepapper. Och det var en oskuren inlaga. Kunden, läsaren, behövde alltså sprätta boken. Och det var inte alls för att det skulle se gammaldags ut. Det är bara för att jag tycker om det där. Jag tycker om det här sättet att långsamt ta sig in i en bok. Men redan för länge sedan så började vi ju få klagomål från bokhandeln och ringde tillbaka. Ja, men det är en kund här som går tillbaka. Det är något fel på boken, den går inte att öppna. Och ja, man kan kämpa mot sånt ett tag. Men, och det blir också lite svårare att få under en period att få binderier och hantera det här. Men alltså, ingenting läggs ju någonsin ner på Elleströms. Alltså alla idéer, alla serier, till och med, det kan ju mycket väl hända att den gamla tidskriften Transit, som var där hela började,
det kan mycket väl komma ett nytt nummer av Transit någon gång. Det hoppas jag verkligen, för jag har alltid också en stor fan av Transit och en prenumerant en gång i världen. Så vi kan inte direkt hoppas närmsta tiden i alla fall på Transit och Enhörningen. Men man vet aldrig. Man vet aldrig. Och du är även inblandad lite andra förlag. Tragus bland annat, va? Ja, alltså jag har ju en tendens att samla på mig saker. Och just nu så arbetar jag efter principen att man kan aldrig ha för många förlag. Och det handlar ju också om att det är en pågående idéproduktion. Och att jag faktiskt tänker på riktigt produktiva författare som jag har haft behov av flera förlag. Och jag kan också som översättare, som idéspruta, jag kan behöva flera olika sammanhang. Och det är också rätt fint att kunna på det lilla Tragus förlag som hänger ihop med Galleri Örhänget i Stockholm, som jag då driver tillsammans med antikvariatsbokhandlaren Peter Bodén och formgivaren Johan Melvi. Där gör vi ju böcker som ibland har en anknytning till galleriets verksamhet. Vi ställde ut Gunnar Harding som bildkonstnär, och sen gav vi samtidigt ut en diktsamling som Gunnar en gång i tiden hade tänkt sig att den skulle komma ut handskriven och illustrerad av honom själv. Men det svenska förlag fattade ju ingenting av det på den tiden. Men på Tragus kan jag också göra saker. Jag får tillbaka ett element av lekfullhet och brist på kalkyler. Alltså en positiv brist på kalkyler. När vi har pengar att göra en bok så gör vi en bok. Och så tänker vi inte så mycket på hur mycket den ska sälja eller så vidare. Ja, du gjorde en till exempel om aviatriser, 6 kvinnliga flygpionjärer plus en. Ja. Jo, det var 6. Det var ett halvdussin alldeles historiska, verkliga kvinnliga flygpionjärer. Det är sådana ämnen som fascinerar mig. Det är så otroliga personligheter. Men så finns det ju också en litterär kvinnlig flygpionjär skapad av Biggles författaren W.E. Johns. Jag ville ju att hon skulle vara med också. Så att Worrells är den sjunde i det här sammanhanget. Men som sagt, det handlar ju lite grann om att kunna göra saker på olika plan. Och gör jag någonting på Ellerströms, så eftersom vi är ett professionellt förlag, så kräver det rätt lång framförhållning. Och det som jag har allra, kan göra saker allra enklast på, det är vad som är ett nästintill litet privat imprint som heter Ellerströms text och musik, och som har så små upplagor och så liten distribution så att det kommer liksom aldrig att förväxlas med stora Ellerströms, hoppas jag. Ja, det var det ändå släppt Erik Hermelin texten på. Ja, precis. Jag hittade ett outgivet Erik Hermelin manus helt enkelt, som ligger någonstans halvvägs mellan en egen text och en översättning. Och då var det ju fantastiskt roligt att kunna göra det på den korta tid som fanns innan vi skulle ha Hermelins symposiet i Tranås. Så att det häftet fick alltså verkligen sin världspremiär här, eller rättare sagt bortanför badhotellet. Du är ju väldigt mycket en översättare också, och nu precis är ju den här Papperssvalor kommit ut. Du har samlat massa översättningar som varit med i tidskrifter och tidningar och antologier. Det är normalt sett så översätter jag hela böcker, alltså ofta en hel diktsamling eller ett större dikturval. Men under en följd av år, ganska lång följd av år, så gjorde jag ju saker som var avsedda just för tidningar och tidskrifter. Det var enskilda dikter. Och mycket av det tillkom i samband med Malmö internationella poesidagar, som ju pågick i 20 år. Och jag hade en massa sådant material liggande. Och eftersom man nu för tiden inte har saker liggande, utan man faktiskt kan bära dem med sig på sin dator, så försvinner inte saker, så de sedimenterar inte så långt ner. Så att jag visste ju att här fanns ett material som jag hade publicerat. Alltså det var ju en gyllene tid. Jag kunde skicka saker till, när det var poesifestival i Malmö, så
så fanns liksom ett intresse från Sydsvenska Dagbladet och Helsingborgs Dagblad. Jag kunde också, om en poet var på ett kortvarigt besök i Sverige, kunde jag höra av mig till Aftonbladet Expressen. Och en redaktör som Maria Schotenius på Expressen sa, ja visst, klart vi tar in en dikt om presentation. Och jag tycker ju om att, jag är lite envis, jag tycker om att använda saker. De ska inte bara bli liggande. Tidningar och tidskrifter är fantastiska saker, men jag vill ge de här översättningarna, det är massvis med kärlek i dem. Så jag vill ge dem ett lite längre liv, så vi gjorde den här boken. Ja, och sen har du ju fina kommentarer till dikten och lite om poeterna. Men det hör ju till, alltså det är ju så jag vill arbeta, eftersom det här inte är översättningar som är gjorda på uppdrag, utan det här är min idé att göra det. Och någon kanske kan tycka att det är lite närgånget, eller att, men jag vill gärna tänka kring den här dikten som jag översätter. Jag vill också ge läsaren en ingång. Att den där boken rymmer alltså 59 dikter av lika många poeter. De är från 24 länder, det är översatt från 7 språk. Ibland har jag fått hjälp. Och att bara rada de här dikterna, tänker jag mig, skulle bli... Dikterna är ju lika bra, men jag vill ge läsarna möjlighet att kliva in i det. Och jag vill också gärna själv, jag vill berätta de historier som jag har att berätta. Jag vill göra de analyser eller funderingar av dikterna som är naturligt föds under översättningsarbetet. Så att det är ju, på det viset blir det ju, det blir en väldigt personlig antologi, men det är ju min bok. Har möjligheten försvunnit att få in dikter med lite kommentarer i dagspressen helt, eller finns det fortfarande en möjlighet med sånt? Jag har slutat försöka i alla fall. Jag tänkte övergå lite till musik. Och nämnde ju Lund där förut med startade förlaget. Var det 83 du startade förlaget? Men innan dess så var det ju en del av så punk, rock, postpunk, indie-vågen där från slutet på 70-talet. Med Blagg och Bung bland annat. Kan du berätta lite om den Lund-scenen överhuvudtaget? Ja, visst. Vi kallade alltid punk. Ja. Och sen kunde det låta på väldigt många olika sätt. Och det musikaliska uttrycket skiftade ganska mycket. Det fanns, på det sätt som folk definierar punk idag, så fanns det var inte bara Rädsla som var ett punkband i Lund. Men det var en fantastisk tid, och det var så under mina studentår. Och det var ju musiken, studenttidskriften Lundagård och Lunds studenters filmstudio var ju väldigt mycket viktigare för mig. Det var mina egentliga universitet. Har man tur så råkar man hamna rätt i tiden. Alltså, och detta att mina slutet på min tonåren och början på 20-åren kom just under så musikaliskt, dels en väldigt musikaliskt rik, mångfacetterad, väldigt spännande period. Det tycker jag, det är klart jag är partisk, men jag tycker det hörs nu också. Men framförallt en tid som gjorde rent hus med det här duktighetsidealet, med ekvilibristiken, att man måste ha stått och slitit i replokalen i 3 år innan man vågade ställa sig på scen. Att alla som spelade i band måste vara fantomer på sina instrument. Och att man gärna skulle spela långa kompositioner så på 17-18 minuter. Det kom in så mycket mer glädje och energi i musiken. Och visst kunde det låta skramligt ibland. Men det för mig kompenserades det mer än väl av att helt plötsligt så fanns det en... Det fanns en anarkistisk demokrati i det här. Alltså hela lösenordet var ju gör det själv. Fråga inte om lov. Skicka inte in några anslagsansökningar och strunt i studiecirklar och sånt där. Utan några människor som du vill spela med. Så kan man börja repa på måndag och så kan man spela på fredagen. Väldigt, väldigt mycket av den här gör det själv andan och tänkandet. Den tror jag väldigt goda respektlöshet. Alltså det är precis vad jag hoppas att jag har kunnat lyfta med mig in i min verksamhet så inom litteraturen. Och framförallt i förlagsverksamheten då.
Ja, jag tycker man har märkt det både i ditt skrivande och förlagsverksamheten och liksom din anda nästan. Ska man säga. Ja, var det för slags spelställning i Lund på den tiden? Och skivaffärer och sådana det, saker? Det som fanns var ju en fantastisk liten, alltså det här är ju fortfarande det är innan den stora, innan Lund som sagt blir så dyrt så att folk inte kan, alltså att framförallt unga människor inte kan bo där. Benke som trummade i Garbochock och som idag är historikern, Bengt Liljegren, en stora böcker om Winston Churchill bland annat, mycket duktig skribent. Han hyrde ett litet ett enrumshus ungefär som låg in på en gård mitt i centrala Lund. Ryktet säger att hyran var en tusenlapp i månaden eller något sådant. Och där samlades alla i Lund. Alltså det var trångt som det absolut inte går att föreställa sig i coronatider. Och där spelade alla. Alltså det var ju inte mer än att ta dit ett antal, ha några förstärkare och sen plugga i väggen och så spela tills. Och propparna gick ju naturligtvis med regelbundenhet och grannarna klagade. Och det var hur roligt som helst. Sen kunde man spela i skivaffärer, det fanns klubbar. Klubbarna, även då låg de framförallt i Malmö. Men det här låg alltså vid sidan av, och det är viktigt, låg i sidan av studentlivet. Det hörde inte till liksom den här traditionella Lunda-bilden. Och det låg nästan helt vid sidan av den här kommunalt understödda kulturen. Men det fanns, eller det uppstod sedan, det fanns ett ställe där band kunde få replokaler. Och där var, jo men där ska liksom kred gå till Lunds kommun i alla fall. De ställde det till förfogande. Mejeriet fanns där på den tiden eller var det senare så? Mejeriet kommer senare. Ja. Men sen även Lund, många av de här större banden som vi står sen Cramps och sånt kom ju till Lund. Det kanske också var lite senare på 80-talet. Senare på 80-talet, alltså de viktiga, jag kommer. Det är en bok på gång om Fredmans i Malmö som väl och det som heter Klubb 33-45. Alltså de här ställena som så småningom, om det finns liksom någon musikhistorisk kultur i Sverige, kommer att sitta små plaketter på väggarna på samma sätt som gör i Liverpool. Men det var i Malmö som alltså de punkband som inte fick spela i England. Alltså, kom ju till Sverige så att Clash och Pistols gör ju väldigt tidiga spelningar. Just, men det var i Malmö framförallt. Men sagt, det är fortfarande bara 14 minuter med tåg mellan Lund och Malmö. Ja, du har ju också lite koppling till Torsson. Visst har du skrivit i två böcker som tar upp dem om ett skivbolag i varje by och den här Torsson, två Torssons böcker. Det har ju någon slags kartschema igen med vad de tar upp i fordom och allt möjligt. Jo, alltså jag sa ju det här att det var en väldigt, väldigt musikalisk diversitet. Och ett band som Torsson, när de sedan då testade, de testade ju faktiskt för svensktoppen med det spelades bättre boll. Och det, folk tänkte ju att vad är det här? Det är någon sorts töntrock från skånska landsbygden. För oss var ju Torsson självklart punk. Till attityden och till att det var självklart att man gjorde egna låtar och spelade och sjöng på svenska. Och Torsson ligger mig, jag är ju själv från skånska landsbygden, jag är inte stadsbarn. Så att det där ligger mig, jag har en naturlig förståelse för det där. Tänker jag mig. Så lärde jag känna Hasse Dahlén som var en av de viktiga låtskrivarna i Torsson som spelade trummor. Och att hur världarna flyter ihop visar sig att då var Hasse doktorand i idéhistoria vid Lunds universitet. Men sen flyttade han till Kanada efter att ha vunnit på tipset. och en väldigt fin historia. Han gifte sig med en flicka som han hade nätdejtat och bor numera i Toronto. Men så vi gjorde den boken och det är precis alltså vad det handlar om är att det är samma anda som den här titeln som Mats P gav boken, ett skivbolag i varje by. Det var en slogan som man hade uppe i Klippan och då tänkte man sig verkligen som att punken som en folkrörelse
som är någonting som skulle potentiellt kunna vinnas överallt. Va? Och det måste du känna igen från Tranås också här lite senare. Ja. Så att det var ju sånt som det stod liksom som en slogan på en skiva. Ett skivbolag i varje by. Alltså en fri, enkel, billig. Jag kallar den anarkistisk, andra skulle kalla det demokratisk. Alltså ett sätt att avkonstra kulturen och göra det till ett direkt uttryck med extremt kort väg mellan det som du kallar artist och det som du kallar publik. Så var det, så såg det ut i Lund också. Alltså de som stod på scen, och den scenen var ju inte alls lika upphöjd som den här är, som vi sitter på nu, utan fanns det någonting som var liksom några lastpallar. Och sen klev ett band av scenen och var publik till nästa band. Och de som stod i publik och det ännu inte spelade i band, de spelade i ett annat. Så nu har de bildat ett band till nästa vecka. Det är lätt att idealisera i efterhand, men jag tyckte oerhört mycket om det här. Alltså den här möjligheten för alla att vara delaktiga. Det fanns en vidsynthet och en tolerans där som har betytt mer än någonting annat för mig. Hur hamnade Blagg och Bung på det här Henrik Venats Heartwork? Det var också varit väldigt viktigt för Lund just den skivan. Alltså vi var ju ett Lundaband och Heartwork var Lunda skivbolaget och Henrik var den som styrde och ställde, som var den stora organisatören. Alltså bandleader på alla plan, inte bara för Teteröjt utan för musiklivet överhuvudtaget. Så att det var ju naturligt att det var Heartwork. Och Teteröjt var ju, som inte var kända i Lund, de var ju som nationellt kända. Ja, och det förtjänar de oerhört väl. Alltså det var ett fantastiskt band. Nu kommer det faktiskt en ny skiva till jul. Jag såg att det var crowdfunding till den. Men den är just det. Det där har du, crowdfunding. Som en digital förlängning av det, alltså ungefär samma sak. Låt dig inte hindra av att de stora bolagen inte lyssnar. Utan fixa till det här själv. Det går att göra. Och jag har crowdfunding när jag avslutar då. Och sen, ni hade ju också varit litterärt namn, Blagg och Bung efter Hugo Ball, Dadaisten. Jag kom sent till en föreläsning i litteraturvetenskap. Och en av de bästa lärarna jag hade i litteraturvetenskap var Per Rydén, som ju faktiskt är just från Tranås. Det var Per Rydén, jag gör en liten avstickare. Det var faktiskt Per Rydén som fick mig att börja skriva. Jag hade kanske publicerat någon sak i Sydsvenska, men det som verkligen fick mig att börja skriva var att jag gick en kurs i essäns historia för Per Rydén. Det var 5 poäng och man kunde tentera den, berättade Per efter ett tag, på 2 sätt. Man kan antingen med en vanlig sån här salstenta, eller om det möjligen var hemuppgifter, eller också kunde man skriva en egen essä. Jag hade aldrig hört talas om något liknande. Utan att tänka mig för, jag hade aldrig skrivit något i den formen tidigare. Och sen blev det klart att jag ville skriva en essä. Vi var några stycken som gjorde det. Och skrev, lämnade in, och det liksom togs upp och diskuterades. Och det var ju vackert så. En fantastisk pedagogik. Men det bästa av allt var utanför i korridoren sedan. När Per gick fram till oss som hade skrivit egna essäer och sa, vad ska ni göra med de här texterna nu? Vad då, sa vi? Liksom, vi har ju presenterat de här. Och, är de inte godkända? Och Per sa, nej, klart, men visst, de är godkända, de är bra. Var ska ni publicera dem? Och det där var liksom, det var en direkt tändande gnista. Så har jag alltid försökt göra sedan. Att skriver jag någonting så vill jag publicera det. Allt författarskap behöver inte se ut på det sättet. Jag känner många väldigt begåvade personer som bara sprider sina texter i mycket små kretsar. Eller som rent av inte sprider dem alls. Som skriver, som det heter, för byrålådan. Det passar dem perfekt. Men mig passar det att agera offentligt. Att sprida både egna och andras texter. Och just det där lilla ögonblicket
i den här fula tegelkorridoren på Lunds universitet. Det är absolut avgörande. Och sen kommer du i din tur att publicera Per Rydén i Solskinsolympiaden. Ja. Som har lite om Tranås bland annat. Ja, precis. Och det är också typiskt att Per gav mig manus till det som faktiskt fortfarande är en av hans allra, allra bästa böcker. Alltså den bok där han själv är mest litterär, där han själv är mest skönlitterärt essayistiskt, där han släpper mycket av det litteraturhistoriska. Det är ju Pers också mest personliga bok. Väldigt fin. Vi var på väg någon annanstans när jag gjorde den här avstickaren om essän. Vi var ju i Lund på punktiden, men vi kan väl fortsätta på punktiden fast vi går till New York istället. Och det har ju precis kommit ut översatt ihop med Thomas Wahlström på hans uttalet Pudix. Thomas säger Pudix. Och jag har glömt vad det står för egentligen. Alltså jag tror det är någon böjning av Pixi. Alltså Thomas gjorde först böcker i Pixi-format. Han gjorde vuxenböcker i Pixi-format. Pixi betyder väl helt enkelt liten. Pudix är någon... Jag gick inte ens humanistisk linje. Jag gick naturvetenskaplig linje. Så att, du får ringa upp Eskilstuna och fråga Thomas. Ja, den ena i alla fall är av Laurie Anderson. Avantgarde, New Wave, vad man så kallat. Med amerikaner i rörelse. Och sen andra är en bok ihop med Patti Smith och Tom Verlaine från var med i Television. Med Natten. Jättefina små böcker. Jag tycker jag kan berätta lite om dem. Alltså, Thomas är en sån här person som jag gillar och som också liksom du och jag har har ett ben i musiken. Thomas är bildkonstnär. Han är författare. Men han är också sångare i minst ett par hardcore punkband. I Aggressive Soccer Moms och heter det, Bleak Outlook. Och de är stora. Alltså de gör ju split-singlar och turnerar i USA och så vidare. Eller turnerade i USA hur länge man kunde göra det. Han har precis den här energin som jag uppskattar. Och jag gjorde ett par böcker i det här Pixi-formatet. Två egna och några översättningar. Och sen har Thomas ägnat sig åt sitt konstnärskap när han har haft råd att göra det, annars jobbar han på byggen. Och nu vill han dra igång igen. Var det något med blues du gjorde på hans blues? Eller, något eller var det den här Amerika? Amerika-grejen kanske? Det var en Kenneth Rexroth. Intryck av Amerika. Nej, det är andra förlag. De var lika små allihop. Men det här är ju också så här. Det här är ju, visst, det är Laurie Andersons texter. Det är ju New York. Alltså New York som har det är en storstad. Det har en väldigt speciell anda. Det har, där avantgardet kan gå in i musiken. Men Laurie Anderson kom från avantgardhållet. Vi gjorde en popsingel. I princip med Superman. Television kom från rockhållet men ville ju så väldigt gärna vara lite snitsiga. Så att Tom Verlaine, som jag naturligtvis inte heter Verlaine i efternamn, men han bytte till sig det namnet. Och det glider ihop på ett så fint sätt. Jag kan känna igen mig i det där. Och viljan att låna någonting av musikens kraftfulla uttryck och försöka liksom, utan att det blir fånigt, få in det i litteraturen. Och det här är ju typ exempel på det här är sådana idéer som jag har gått och burit på länge, länge. Laurie Anderson har ett innehåll och texter som är från 78-79, alltså bland hennes allra första scenshower. Och jag köpte det häftet via en god vän som då arbetade på UCLA. Fysikern Hans-Uno Bengtsson, må han vila i frid. Han köpte det när han var i USA och skickade det till mig. Och Patti Smith och Tom Verlaines, det är ju absolut legendarisk diktsamling, kom ut på ett litet London-förlag. Kostar absolut skjortan, antikvariskt idag. Har aldrig tryckts om. Så att, och den har jag då. Jag köpte den i London. Eller vänta lite då, eller om det är, jag köpte andra tidiga Patti Smith och Lou Reed-böcker där. Nej, det är nog så att det exemplar som jag har köpte jag i min tur av Marty Soutkaj som spelar gitarr och sjunger i Blagobung.
Så att de där böckerna har jag haft. Liksom det är sånt där som jag inte har gjort mig av med. Som man liksom har överlevt hur många flyttar som helst. Och så kommer det som visar sig vara rätt tid. För det är då det blir gjort. Och så kan jag plocka upp nu tillsammans med Thomas som samarbetspartner. Så kan man hitta tillbaka till det här. Det är på något sätt, i bästa fall så går liksom ingenting förlorat. Den här universums värmedöd behöver inte gälla kulturen. Energin kanske ackumuleras snarare än dör. Och det gjorde jag också förra året en intressant grej som jag inte hade en aning om, att Pretty Things, de var library music leverantörer. Det var ju spännande. Men det där är min sida som essayist. Alltså en förtjusning i udda fakta, udda sammanhang, att man kan vilja gå. Det finns det som är böcker och det som är skivor. Och så kan man vilja gräva i historien bakom dem. Det handlar väldigt mycket om att öka sin egen förståelse för någonting. Men eftersom det inte blev någon akademiker av mig, eftersom jag ju inte blev litteraturforskare, jag sökte om att bli antagen som doktorand i Lund och blev det, men det var precis i maj, och sen gick jag och tänkte under sommaren och så ångrade jag mig och så gick jag upp på institutionen och sa tack men nej tack. En litteratur analytikers sätt att arbeta är ju inte mitt. Men som sagt, Per Idén lärde mig att älska essän. Som ju ger, till skillnad från den strikta litteraturvetenskapen, ger utrymme för det personliga. Alltså det är helt, du kan helt enkelt skriva jag i en essä. Och det kan du inte göra i en litteraturvetenskaplig avhandling. Man kan resonera som ett jag. Man kan ge utrymme för sina personliga infallsvinklar. Och det var det jag ville göra med den här, inte någon jättestor och lång, men jag skriver ju inte stora tjocka böcker, inte än i alla fall. Men jag tyckte att det var så spännande att bakom ett ganska så alldagligt långhårigt rhythm and blues band i London kunde finnas, att det fanns också helt andra sidor som de då behövde smyga ut under andra namn och på andra bolag. Det handlar också om mötet, inte olikt de här New York-sakerna, alltså mötet mellan olika uttryck, och i båda fallen liksom dels det jordnära och sedan också det mer konstnärligt avantgardistiska. Så jag tänkte vi kunde lämna lite med musiken och gå över till din poesi. Och du har ju en bok på gång som är med på trycket, Framkallningar i dagsljus. Missar på gång inom närtid. Kan du berätta lite om den? Det blir egentligen min tredje dikt som jag har gjort. Rätt mycket saker liksom i småtryck och så vidare. Det finns helt privata grejer också som är gjorda i 7 exemplar och sånt där. Jag gjorde först en som jag har enhörningen titeln som heter Monoceros. Jag gjorde en diktsamling som har mycket väl dold Edith Södergran på framsidan, hennes eget fotografi som heter Genom spegeln. Och de kom ganska tätt 2016 och 2017. Och det är det, då har jag ju skrivit ganska länge. Men framförallt skrivit kritik och essäistik, konstkritik väldigt mycket. Men varit poesiförläggare i 20 år. Så jag börjar ju som förläggare. Och sedan kan jag, som det ser ut, inte låta bli att skriva själv. Och det är kanske det enkla sättet att beskriva det. Men för mig, alltså erfarenheten är väldigt viktig i det litterära uttrycket. Alldeles uppenbart kan man skriva världslitteratur när man är 17 år gammal.
Det gjorde Rambo, och det är liksom fortfarande ingenting att säga om det. Det är, inte, det är fullständigt fantastiskt. Men alla människor fungerar inte på samma sätt. Och jag försöker arbeta på det sättet att jag utgår från en på olika sätt väldigt konkret erfarenhet. Och kanske var det som gjorde att det så är väldigt upptagen av att redigera, formge andras texter. Men så småningom, och utan att minsta hopp om någon litterär karriär eller något sådant, men så blev det faktiskt, det låter klyschigt, men det blev faktiskt ett behov av att skriva själv. Och nu är det, ja, det är en viktig del av tillvaron helt enkelt. Men det är ingenting som jag vill pressa fram, utan ja, på något vis, alltså, jag går inte runt och letar efter dikterna, utan jag vill gärna att de kommer till mig. Jag vill att de ska vilja bli skrivna. Och alltså har det gått lite längre tid nu till den tredje samlingen. Som sagt ska heta Framkallning i dagsljus. Och som väl både... Det finns drömdikter i den. Det finns spökdikter på samma sätt som det har funnits tidigare. Alltså det skymtar fåglar här och var, och att observationsförmågan höjs när man är ute och reser, men det vet vi alla. Så det är ingenting, det är inte något dramatiskt nytt. Det har jag tänkt ska bli nästa bok. Som ska bli så, om det blir som jag har tänkt mig, ska det bli en lång dikt. Jo, den håller på att sättas och formges nu och ska väl då komma i februari. Men jag lämnar ju också mina saker till en redaktör. Alltså, så att jag får ju också se nu vad Marie tycker om det här. Om hon tycker att någon avdelning inte håller måttet eller någon enskild dikt. Alltså, så vill jag ju arbeta. Om jag själv sitter och redigerar manus, så ska någon annan få redigera mitt också. Du nämnde fåglar också, och jag vet, du har ett stort fågelintresse. Jag vet, i somras var det här, så vi tog en promenad och vi såg någon rovfågel, och jag kommer inte ihåg vilken fågel det var, men du såg direkt ett namn på det. Det var en bivråk. Men du gör mycket resor och på just på grund av fåglar, om jag förstått rätt. Det har blivit mitt sätt att resa. Och det är ju ett dåligt sätt att resa om man är ute efter sevärdheter. För att de har man aldrig tid att stanna och se, utan man är alltid på väg till nästa naturreservat eller nästa soptipp. Alltså båda två som väldigt olika ställen, men kan rymma väldigt mycket fåglar. Men det är ett fantastiskt sätt att så komma in i ett annat land, för man just alltid rör sig på landsbygden, äter och sover väldigt enkelt, väldigt basic. Och för mig har det blivit, menar, det är tuffa tider nu när man inte kan resa, så det sliter och drar i mig. Jag har bokat in mig nu på en resa till Bhutan i Himalaya i april. Och ja, håller ju tummarna för ett vaccin till årsskiftet. Allt sådant. Jag läste någonstans att någon annan fågelskådare sa att man övar upp sin observationsförmåga. Liksom, man bodde hemma, så var den där buske, så såg man någon fågel. Ja, det är det den håller till då. Och så där. Stämmer det på dig också? Det gör det definitivt. Jag tänker mig ju att... Alltså som fågelskådare, det är missvisande i så mått att man faktiskt använder hörseln lika mycket, om inte mer. Det handlar ju om att röra sig i naturen med så skärpt uppmärksamhet som tänkas kan. Och det där är inte bara en sak som har med koncentration och alltså som är viljestyrt, utan det är också en färdighet som går att träna upp. Och som tar lång tid. Man lär sig gradvis helt enkelt.
vad jag började tänka efter ett tag, det är ju att den här uppmärksamheten, observationsförmågan, att den har jag nytta av när jag läser och skriver också. Så att idag ser jag det som en växelverkan. Det går inte att bevisa naturligtvis. Jag kan inte rita några grafer eller åstadkomma någon statistik på det här. Men jag är helt säker på att jag blir en bättre läsare och en bättre skribent av att vara fågelskådare. Och omväxlande naturligtvis att min upplevelse av fåglarna, av naturen, av de länder jag reser igenom också ökas därför att jag tränar på att formulera mig kring sådana upplevelser. Ja, och fåglarna dyker ju också upp i flera dikter och med resan och allt det också. Så det är, jag är ju inte ensam där. Va? Det, Margaret Atwood är ju en engagerad fågelskådare i Sverige, och i Bengt Emil Jonsson det inte minst, och där har du Bengt Emil var ju också en programchef på P2 och elektronmusiker, så att musiken kommer in bakvägen eller kommer in där också. Så finns det en sida som faktiskt inte saknar betydelse heller, det är ju det att även om jag upprättar ett privat samband mellan fågelskådning och musik och litteratur, eller mellan natur och kultur kallar det så, så är ju naturligtvis fortfarande fåglarna är något annat. Fåglarna är en värld som jag kan stå, deras värld, jag kan stå och titta in i den. Men jag kan inte bli en del i den. Och när jag rör mig där ute så är jag och mina ögon, mina öron, det är något helt annat än text och skärm. Och jag behöver det. Jag kan inte vara textmänniska alla dygnets vakna timmar. Det skulle bli... Nej, jag måste... Yin och Yang, jag måste ha en motvikt också eller någonting att spela med. Och även fåglarna har ju letats in i Ellerströms förlag, för ni har väl en fågelserie där, eller gett ut en hel del böcker i ämnet. Allting hänger samman, och vi ger ju inte ut rena handböcker, alltså rena fågelguider eller något sådant. Det finns andra som sköter det alldeles utmärkt. Men ja, jag blir fascinerad av andra människors sätt att deras vilja att formulera sina erfarenheter. Den amerikanska poeten Leonard Nathan, som den första vi gav ut, som en svinkall morgon ställer sig den här frågan, att också Bruce Chatwin-frågan, vad gör jag här egentligen? Varför står jag här och fryser och är trött och sömnig och hungrig och arg? Och väntar i timtal på att få se, för kanske kan hoppas få en 3 sekunder lång skymt observation av den här fågeln som drar förbi ute vid horisonten. Den här frågan har ju alltså inget givet svar, men en väldigt bra fråga att ställa. Och Nathan behövde ju, för att förklara den här omöjliga kärleken till fågelskådning, han tog ju en bra bok på sig att göra detta. Och nu tänkte jag fråga också det här, du har varit kurator, kanske inte själv men ihop med någon annan, är det Färgfabriken under coronan? Du satt ihop ett urval av konstnärer som ställde ut på Färgfabriken, kan du berätta lite om det? Jag hörde lite om det på radion, det verkade spännande. Det var ju just en frustrationssak. Jag hade arbetat ihop med ett par duktiga konstnärer i Stockholm, Martin Ålund och Torbjörn Johansson. Och vi skulle göra en stor internationell utställning på Kummelholmen, som är en gammal värmecentral i Vårberg och som är ett av de mest spännande konstsajterna i Stockholm just nu. Och som gör stora internationella grejer. Och det fick vi ju skjuta på.
det blir förhoppningsvis nu i april 2021. Men där stod vi med all vår verksamhetslust och inget utlopp för dem. Och så började vi som, ja, höra av oss till olika ställen. Vi har den här idén. Och idén var just att försöka belysa hur påverkar pandemin konstnärers och författares. Det var både konstnärer och poeter som deltog i den här utsändningen. Hur påverkar det den här situationen och vad, så att säga, vad om någon yrkesgrupp vet något om att arbeta i isolering. Utställningen heter isolering slash kommunikation. Så är det ju författare och konstnärer som helt både traditionsenligt och naturnödvändigt är ensamma med sitt skapande. Men som ju då de allra flesta tänker sig att resultatet, dikten, målningen är ett stycke som jag avsett att nå ut, som jag avsett att kommunicera. Så jag tyckte jag såg väldiga likheter mellan en arbetssituation som konstnär och författare vet mycket om, men som resten av samhället var helt ovan vid. Och Färgfabriken gav oss helt enkelt möjlighet att disponera deras 500 kvadratmeter stora utställningsutrymme. Och då var det 80 konstnärer och 30 poeter som vars verk vi visade då. Och det var fantastiskt roligt att kunna göra det, både som så att säga en protest mot den här händelselösheten och just kommunikationslösheten. Och om igen, så vi vet, återkommer ständigt till det här. Det var saker som gick att göra snabbt, enkelt, billigt. Vi hängde alltså inte de visuella verken. Dikterna satt på väggen. Allt annat låg på golvet. Vi hade ju 500 kvadratmeter på oss att göra detta. Så att en målning som traditionellt skulle ha hängt på väggen låg nu på golvet. Det är fantastiskt spännande. Det var oerhört enkelt sätt att få både oss själva och besökarna att se bilder på ett nytt sätt. Finns det möjlighet att se det digitalt? Något sånt här, eller? Ja, allting finns. Allting är dokumenterat på Färgfabrikens hemsida. Och hur har du klarat dig själv under corona? För jag vet att du håller på med massa föreläsningar och är moderator och allt möjligt. Många ger en elden. Och det är som alla jobb avstannat förutom Färgfabriken. Allt sådant. Nu har jag börjat dra igång igen. Jag presenterade papperssvalorna den 1 september på Renels antikvariat i Stockholm. Och det var första höstprogrammet där. Och det får ju ske med begränsad publik. Men och fortfarande måste vi, liksom här, vara försiktiga. Men man kan inte... Ja, försiktig och hänsynsfull måste man vara, men man kan inte vara overksam. Jag vet också att du är i samfundet Dineo. Kan du berätta lite om vad det är? Man har hört namnet, men det är lite okänt. Ja, du får ett kort svar på det. För jag tror att vår ringmaster här vill att vi ska sluta. Samfundet Dineo är alltså det är en litterär akademi grundad 1913 i Stockholm. Den är en jämställd akademi. Det är 4 kvinnliga ledamöter och 4 manliga. Ordföranden alternerar med att vara man och kvinna. Vi delar ut pengar i som form av priser. Man kan däremot inte ansöka, utan allting är i prisform. Vi ger ut en antologi varje år. Och vi förväntas enligt stadgarna också att engagera oss i kvinnosaken och i fredsfrågan. Och det gör vi efter förmåga. Ja, då är bäst vi avslutar här. Stort tack för intervjun, Jonas. Tack själv, Magnus. Thank you.